så här är det. Det är Milan och Syrianska som gäller om Mattias Asil Yüksel får bestämma. Ja. Välkommen. Tack så mycket. Tackar. Du är urtjusig. Tack detsamma. Tack. Vad gullig du är. Från Lidköping. Lidköping, ja. Lilla Lisch. Va? Lilla Lisch. Kallas det så? Det kallas så, ja. Hur är läget i Lidköping? Det är bra faktiskt. Det är bra. Lugnt och skönt. Händer det något särskilt? Nej. Sitter hela Lidköping och kollar nu? Ja, hela Lidköping. Någon speciell polare som du vill hälsa till? Ja, jag vill hälsa till min familj, alla kusiner, polarna, alla grabbar hemma i Lidköping. Ja. De vet vad som händer när jag kommer hem. Det blir en stor fest. Skrapa fram, eller ta en lott till att börja med. Varsågod. Jag har valt nummer 23, så jag har lagt den längst fram här. Ja, toppen. Jättebra. Det blir bra, va? Mm. Så får vi se hur stor festen blir helt enkelt, ja, beroende på hur många nollor det blir. Ska jag börja? Ja, varsågod och börja. Är ni redo? Alltså, jag är helt fixerad vid ditt... Ja, varsågod och börja skrapa. Det är en bra början, tycker jag. Det är en bra början, ja. Så du gillar fotboll då? Jag älskar fotboll. Spelar du själv? Nej. Det har jag inte tid med. Nej. Vad gör du med all din tid då? Jag jobbar i Göteborg nu. Ja. På gatukök och restaurang. Ah, restaurangbranschen. Exakt. Där. I restaurangbranschen har jag också jobbat mycket, mycket. Asså? Mycket. Jag har varit pizzabagare bland annat. Då är vi två. Ja. Nu får du skrapa på här, för jag håller ju på att dö. Yeah. Det är inte ens... Jo, vi har en miljon på två gånger i alla fall. Ja, men det är bra. Ja, då borde vi egentligen ha en liten battle om vem av oss som gör bäst pizza. Jag tror faktiskt det är du. Okej, varsågod. Så här är det. Om du vinner 5 miljoner, då får du faktiskt bjuda ner mig till Lidköping på en pizza som du har gjort själv. Självklart. Deal? Självklart. Det är en deal på. Mycket, mycket bra. 2 på 100 000. 2 på 100 000. Mm. 2 på 250 000 också. Mm. Nu avgörs det. Håll i hatten, Mattias. Tack så mycket. Du skämtar! Hur mycket blev det? Men gud, du skämtar! Samille, det är bra, det är bra. Jag dör! Tack. Hörrni, ställ er där borta, boys. Ställ er här, får vi kramas först. Till det. Till det, kom igen. Ja, men börja inte lipa. Håll en segerintervju måste vi göra. Det är klart. Ja, men du. Hur känns det här då? Det känns underbart. Men gud, vilka är ni? Vilka är de? Ja. Men gud, det är helt... Nej, men det är helt skönt. Och du såg ut som att du visste det hela tiden. Du bara... Alltså, det var så det. Jag är Mr. Mo, vet du. De kallar mig Mr. Mo. Du, stanna kvar så tack pratar så vi lite mer om det här helt senare. Klart, men studion, klart. Vi tar en applåd. 5 miljoner! Wow. Mattias, glöm inte bort pizzan du lovade mig. Nej. Ja. Och fest. Jag har planerat en sak. Jag ska säga i livesänd till tv också. Ja. Jag ska bjuda ut dig på middag idag. Oh. Jag tror du får ringa min man först. Ja, men han kan också haka på. Det är lugnt. Mattias, vem pröjsar? Ah, oj, okay, gissa. Ja. Herregud. Nej, men...